where the magic happens. Hej, jag heter Kalle och jag går på kulturskolan för att jag älskar att sjunga och det är grymt här. Jag tycker att det är kul att gå på kulturskolan därför att det är sköna lärare, det är skön stämning och det är väldigt givande och man får utvecklas väldigt mycket. Jag går på kulturskolan för att jag får en chans att uttrycka min kreativitet. Jag går på kulturskolan för att det blir en gemenskap och man träffar många nya människor. Kulturskolan i Enköping. Jag går på kulturskolan för att det är roligt att spela gitarr. Jag har gått på kulturskolan sedan jag var 10 och nu är jag 20. Rock on! Kulturskolan för att jag tycker att det är kul att spela teater. Jag gillar kulturskolan för jag tycker att det är roligt att sjunga. Jag tycker om kulturskolan för att man får sjunga de låtarna man vill. Jag tycker om det för att man har roligt tillsammans. Självklart! Är det sant? Ja, kom igen! På flyg mina apor, flyg ni fria! Jag tycker det är kul att gå på kulturskolan för att man blir bra på sitt instrument och det är roligt att musicera tillsammans med andra. Jag älskar att vara på kulturskolan med alla fantastiska musikälskare och pedagoger. Det ger mig massor av energi och glädje och jag skulle aldrig ha åkat med gymnasiet om det inte hade varit för att jag fick vara här.